Detta är en audioguide som handlar om Bruns ödekyrka. Bruns gamla kyrka uppfördes på 1100-talet, men byggdes om i slutet av 1600-talet. Till att börja med förlängdes kyrkan 12 alnar österut. Det var 1697. Året efter tog man upp större fönster, och 1699 tillkom en läktare. Vapenhuset lär ha tillkommit så sent som i början av 1800-talet. När man 1893 byggde den nya kyrkan, bara ett par hundra meter härifrån övergavs kyrkan som fick förfalla. Kyrkans predikstol och altartavla föreställande instiftandet av nattvarden samt korspästelsen, är båda gjorda av rådmannen Hans Christoffer Datan och finns nu i den nya kyrkan. Han har även bland annat skapat predikstol och altaruppsats till Ulricehamns kyrka. I Bruns nya kyrka finns även ett krucifix omgivet av fyra kvinnofigurer, som troligen är från 1200-talet samt en dopfunt av sandsten med reliefer från samma tid. Alla föremål från denna äldre kyrka. När den nya kyrkan renoverades på 1920-talet sätter man också in läktarbröstet från den gamla kyrkan. 1933 restaurerades ruinen, och den har på senare tid kompletterats med diverse stag som ska förhindra att korpartiet rasar.